Välkommen in i studion med allt haspas. Hur mår du? Alltså, hur fan mår du? Jag mår skitbra. Men alltså, jobbar man så här hårt, och då ser man fan lite ut som den jävla Carolina Gynning. Men Alex Ervik, lyssna nu på mig här. Jag tar sjukledigt, eller vad fan heter det? Jag sjukanmäler mig, just det. Jag sjukanmäler mig från min blogg. Jag får ändå pengar, hör du det? Jag ska få betalt, det heter Meral Tashbash. Är det för att du har varit ute och festat som du har blivit så här krasslig, eller? Du, jag dricker inte. Eller så här är det va. Jag mår inte, jag är lite förkyld just nu. Jag hånglade upp med en jävla snubbe på någon dansgolv och han gav mig en jävla svininfluensa eller någonting. Jag kommer inte ihåg, det var på Village, du vet där de kallar mig för drinkhora. Men alla ska veta en grej att jag köper mina drinkar själv. Varannan drink är mina. Det är i och för sig vatten, men skitsamma, jag är blatte. Ja, det är du onekligen. Men High life kallas det för, high life, just det. du vill ha high life. Men fan gör inte det. Jag tänker inte slava för någon. Nej. Och kärlekslivet, har du någon pojkvän ännu? Du, killar är skit. Skit i dem, det är bara att dra till, jag ska få någon sån här semester nu, så hemlig destination. Ja, folk får gissa vart jag ska, jag tänker inte berätta. Det är för high life för alla andra att veta. Men det är i Turkiet, eller? Du, bara för att vi åker till badrum så spelar det inte någon jävla roll. Jag heter ändå Meral Tashbash och fortfarande så lever jag high life även fast det är i badrum. Det ska alla svenskar veta. Okej. Jag hörde något rykte om att du var väldigt otrevlig mot en taxichaufför i lördags. Är det någonting du vill kommentera? Alltså, lyssna nu på mig här va. Taxichaufförer är djur, förstår du? Och alla vet vad jag har för relationer till djur. Från allt som krälar på marken till flyger i luften. Det skiter jag i, de kan lika gärna dö. Mammas liv, jag bryr mig inte. Ja, Förstår jag du? tror vi får gå ur sändning där. Tack så mycket, Meral, för det här lilla gästspelet. Dra åt helvete och sakna inte mig, okej? Jag är Meral Tashbash. Inget annat. Jag skiter om jag inte läser det på